Hej, välkommen till benskörhetstips. Den här gången handlar det om att förebygga fall. Kan man göra det på något sätt? Det kan man faktiskt. Det är nämligen så att det finns en kommunikation som hela tiden pågår mellan leder och muskler. Och den här kommunikationen är väldigt snabb. Så att den är väldigt viktig när det gäller snabba val. När man till exempel precis håller på att ramla så är det först den informationen som kommer fram. För först senare går det information upp till hjärnan och hjärnan kan då styra vad som händer i kroppen, vad som bör göras. Men det allra första, det är kommunikationen mellan leder och muskler. Och den kommunikationen kan man förbättra. Det kan man göra genom att till exempel varje dag medan man borstar tänderna, ställa sig på ett ben. Så på morgonen ställer man sig på höger ben medan man borstar tänderna och på kvällen till exempel på vänster. Känner man sen att det här är väldigt, väldigt enkelt, då kan man ta till hjälp någon typ av balanskudde. Och då finns det såna här mjuka varianter. Eller har man ingen sån så kan man också försöka hitta några andra kuddar så att det blir mindre stabilt. Och så ställer man sig på kudden på ett ben, borstar tänderna i ungefär 2 minuter på morgonen, sen byter ben och ställer sig på det andra benet. På det här sättet kommer man förbättra balansen. Vill du höra fler tips när det gäller benskörhet? Gå gärna in på min hemsida.